Pernilla Wahlgrens lycka med föräldrarna visar upp stora glädjen. Kristina Schollin och Hans Wahlgren är återigen i Sverige efter att ha spenderat flera månader i Spanien. Nu visar Pernilla Wahlgren upp lyckan med föräldrarna. Äntligen, skriver hon på Instagram. Pernilla Wahlgren, 55, har många strängar på sin lyra och har ett ständigt fullspäckat schema. Under våren har hon varit aktuell med föreställningen Peter Pan går åt helvete, som hon och ensemblen rest från norr till söder för att sprida glädje och skratt till svenska folket. Men trots att mycket av Pernillas tid går till att arbeta, nyttjar hon sin lediga tid väl och spenderar den tillsammans med sin stora familj, kärleken Christian Bauer och vänner. Pernilla Wahlgrens ord om Kristina och hans nya hus. Nyligen landade Kristina Schollin, 85, och Hans Wahlgren, 85, återigen på svensk mark efter att ha spenderat. Någon som var bland de första att få inspektera Lilla Röda huset var ingen mindre än dottern Pernilla. Nu har Pernilla inspekterat det Lilla Röda huset med den nya inredningen. Hon var förtjust, skriver Kristina Schollin i ett inlägg på Instagram. Och Pernilla verkar minst sagt tycka om det nya gästhuset som föräldrarna äntligen har blivit klara med. Älskar det, så värd ditt fina lilla röda hus är du, kommenterar Pernilla på Kristinas bild. Pernilla Wahlgrens lycka med Hans Wahlgren och Kristina Schollin. När Hans och Kristina befinner sig i Sverige passar de på att göra saker de vanligtvis inte har möjlighet att göra, när de befinner sig i Spanien. En sak de missat helt är att se Pernillas succéföreställning Peter Pan går åt helvete. Paret var förvisso i Sverige när föreställningen hade premiär, men kunde inte närvara på grund av Kristinas otäcka skada i foten. Men när det var dags för den sista uppsättningen av föreställningen passade föräldrarna på att åka till Göteborg för att få se den. På Instagram delar Pernilla med sig av lyckan att äntligen få ha sina föräldrar i publiken. Sista spelhelgen med Peter Pan går åt helvete. Tog snabbtåget ner och har mysigt sällskap denna helg av Mami Papi, som nu äntligen får se föreställningen innan vi slutar, skriver Pernilla på Instagram. Även Kristina lägger upp samma bild och skriver: mot Göteborg för att se Peter Pan går åt helvete. Äntligen! Även i Pernillas podcast Wahlgren och Wistam, som hon driver tillsammans med vännen och kollegan Sofia Wistam, berättar hon om den stora glädjen att besöka Göteborg tillsammans med föräldrarna. Det som är så kul att vara här med mamma och pappa, det har jag berättat tidigare i podden, att när jag var liten så spelade mina föräldrar väldigt mycket i Göteborg. Pappa framförallt, i flera år spelade han här och pendlade. Under två år där både mamma och pappa spelade här, så vi flyttade ner och bodde i Göteborg, så jag har gått både förskolan och ettan här, säger Pernilla. Vilken lycka för familjen. Både Pernilla som fick visa upp succéshowen som hon jobbat så hårt med, för sina föräldrar. Och för Hans och Kristina som äntligen fick se sin dotter i rollen som Tingeling.